Ska vi gå till kaftans ställe där ser vi ifall folk är där. Ja, kan vi. Huset med tak och balkar men inga väggar. Jag tittar väggar. Ganska mysigt ändå. Alltså. Ja, välkommen hem till mig. Lite såhär perrong liksom. Det är väldigt mörka. Ja, men någonting i sussens, eller fuffens. Ja, vi gick in i Kantos hus. Ovälkomna. Ja. Och så Brin berättade det kanske fanns något under mattan. Men vad? Var det någon hemlig källare? Ja. Vi gick ner i. Ja. Det var mörkt. Det fanns två tavlor tror jag av guldgrisen. En gris i en bibel. Ja, det var en gris bakom glasen här. Och så var det kullersten, väggar, golv. Det var... Så de har hämtat en gris alltså? Det var en hemlig... Det känns jätteskumt. Ja, jag fick kalla kårar när vi går ner dit. Jag är äckligt. Vet du någonting om den där grisen, Kaftan? Du vet ju veta någonting. Alltså... Jag vet att ni inte har trott på min berättelse innan om att ni har bott i samma by som er. Men... Boken. Eller ja, fortsätt. I alla fall. Den byn som jag pratade om blev uppsprängd. På grund av två som... lite ironiskt egentligen. I alla fall två personer som... ja, i alla fall. Två personer som började... dyrka då den här grisen och de hotade min by med att de skulle spränga upp staden om inte folk också började dyrka den här grisen. Vilka bovar? Ja. Vad betyder den här grisen? Vad innebär det? Det är inte bara en gris. Alltså de två personerna som jag tänker på där, de såg den grisen som en gud i stort sett. En gud? Ja. Det fanns en lång historia bakom det också som jag i stort sett har glömt på att de gick. Om man inte trodde på grisen så gick man över berg och sen så hamnade man i eld eller någonting. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Men det var någon hemsk historia. Ja, det låter inte vänligt i alla fall. Nope. Jag är rädd att den här byn kan vara i fara. Ja. Jag vet ju inte ifall jag kan lita på det du säger, men jag blev ju rädd när jag gick ner där. Jag måste nästan gå och kolla in det där själv någon gång. Det är ju sheriffens hus som man riskerar ju. Jag tror man riskerar fängelse ifall man inte bryter sig. Speciellt i hemligt ställe. Ja. Ja, de hade gömt under mattan och grejer. Mm. Ja, men... för att covera oss, jag ska låtsas köpa en hatt av Ikea. Jag ska låtsas gå och hämta guldmynt och så kommer vi tillbaka och träffa. Ja, okej. För att de inte tror att vi snackar om det här. Då antar jag att jag ska gå in i min butik då. Okej. Hejdå, vi har inte pratat om någonting. Nej. Hello. Jag fattar bara inte hur de kan, alltså det är så mycket, jag fattar inte någonting. Hur kommer de inte ihåg mig? Men Kanto verkar komma ihåg att han har något intresse för, jag vill inte säga ens namnet på grisen. Så länge han bara inte döper grisen till det namnet. Hur bra vän är ni med Kanto? Jag tänkte på förresten med någon gris jag inte visste någonting om. Så jag vet inte. Från till alla revy. Ja. Han snackar om någon gris.
Ja. Jag tycker det var så här att konstigt. Så fort hattar blev en sak så blev det direkt regler om att man var tvungen att ha, annars blev han mördad och det kändes lite så här knasigt. Ja, men jag tjänar ju på det så jag ser det bara som positivt. Ja. Ja, det för det är ju toppen. De som ja. Blev mördade då? Ja, men det var inte mitt val. Det var inte jag som kom fram med lagen. Jag får ju bara betalt. Mm. Hej. Åh, snygg hatt. Eller vad säger du? Ja, men visst. Tycker du om de här snabba regeländringarna bara händer? Det finns väl inget vi kan göra åt det. Det är bara lida. Ja, det är ju borgmästaren som har det. Brukar de göra så här lagar förut när ni bodde bara själva? Ja, det var inte så mycket lagar då. Det var liksom, gör som ni vill, överleva. Ja. Men det behövs lite lagar när det väl är lite snubbar som går runt liksom. Ja, ja jo. Det var inte så många busungar förut. Är det bara borgmästaren som bestämmer lagarna här? Jag vet inte, hans där andra sheriffen, alltså den som Kanto, han är ju lite, han känns ju lite så här att han kommer på lagen och så blir borgmästaren med på han liksom. Det har varit så lite sen första dagen vi vaknade upp här, tror jag. Ja. De gick ju direkt och snackade och blev höger hand och grejer. Mm. Det är lite sväck, tycker jag. Jo, tycker jag också nästan. Jag vill bara veta, vad tycker ni om den här grisen som de pratar om? Mormor och morfar. Ja. Mormor och morfar for life, liksom. Exakt. Mormor och morfar, okay. De kan, de är bäst. Eller kanske till och med mormor och morfar gives life. Precis. Så du gillar inte den där grisen, Spring? Nej, jag vet ingenting om den där grisen. Okej, bra. Vart gick de? Är det i huset? Alltså, inne i borgmästarens hus, tror jag. De går in i huset så bara försvinner de. Jag har sett det genom fönstret flera gånger. Så det som vad det som händer. Ja. Vad tror ni att det kan ha varit så att vi alla bodde i en stad tillsammans? Han sprängde upp staden och raderade våra minnen för att kunna bli vän med oss igen. Mm. Det låter ju mer om det. Alltså. Wow. Tjena, smyg, lyssnare. Hur många är de där ute egentligen? Jag vet inte. Ja, där. Tjena, Kraftan. Tja. Jag gick bara förbi här och tänkte gå in till salonen lite. Åkade fast ner i en törn. Okej. Ja, alltså du... Vänta, hur hamnar det här? Jag tyckte jag hade ett skratt precis. Ja, det är massa personer här borta. Här har vi tre personer. Här har vi... Vad det Tjena, du har vilken sammanträffande att vi var här också. Men där fastnade ni också här när ni skulle till salonen. Ja, så skulle alla till salonen fastna i huset. Ja, det här huset har någon magnet till hattar. Finat. Jag skulle gå igen och kringa när hon satt fast och så fastnade jag också och sen så satt alla fast. Ja, alltså vad är den här grejen om hattar? Jag har ju hört liksom Kia och Sprain sitta och snacka jättemycket hemlighetsfullt om hattar och någon anledning. Finast. Ja, men alla har hattar. Ja. Ja, men det var inte det enda. Det var ju en liten. Det finns vissa här som är extra snygga med sina hattar. Ja, tack så mycket, tack så mycket. Vi var ju tittat på Kantus hatt liksom. Ja, kolla. Ja, det är fan sant. Hans hatt gör att man glömmer av alla bekymmer. Liksom. Man är lycklig vardag. Hur mycket hörde? Hur länge var ni där? Nej, inte mina kycklingar. I en sekund. Okej, bra, då hörde ni ingenting. Hur märkte ni att vi var här? För jag kollade ut genom fönstret och jag såg typ fyra huvuden bara sticka upp så här. Fyra hattar bara gå förbi. Ja, men då vet du inte att det var vi, eller jag menar då kommer inte veta vem det var ifall du bara såg hattar. Det var säkert djur. Ja, förutom när jag gick på baksidan och såg att ni det var. Nej, det. Men vi hade ju picknick. Vi kom in i stit, vi var ju där en sekund bara. Ja.
Vi bara tänkte, fan mycket bra ställe att ha en picknick på, så här, utsikt över kycklingar och kor liksom. Det är ju en inbuktnad i mitt hus. Ja. Alltså, nej, men jag vet inte vi ska gå till det steget, men... Ja, jag ska gå och köpa mysigt. Lite VIP i salonen, det... liksom. Alla bara fastnar i ett hus. De är på andra sidan stan faktiskt... av salonen också. Det är faktiskt kallt. Ja, är det där salonen? Nej. Ja, okej, men alla skulle väl till salonen, vad fan? Ja. Vad är det för hål här? Ja, det står ju salon där. Ja, det står salon här, va? Let's go! Wow! Yeah! Oh yeah! Yeah! Jag har ingen revolver på mig, men pang pang! Vad är det uppe? Jag måste hämta mer ägg! Vad ska ta skott? Det var allt i taket! Det är skotten! Yeah! Vad firar vi? Alla gick inte ens hit! Vad fan, de skulle väl till salonen? Det var det. Ja, men de gömde sig bara. De gillar trånga här. Yeah! Jag ska gå och chilla i mitt chillrum. Ja, jag håller i. Men ni får det så bra. Ja, godnatt till gröna vargen. Glöm inte att säga godnatt till mormor och morfar. Oj. Nej, det är bra, tack. Va? Kaktus. Godnatt. Mormor morfar. Kan inte. Godnatt. Godnatt.